Hej Claes Östergren. Hej Mirella. Har verkligen tagit lång tid att komma ja, till det här bordet. Ja, det tog tid. Vi pratades vid redan för över ett år sedan ja. Om att ses här. Mm. Och då hade du gett ut en roman som heter Hilde som bygger på en som ingick i ett Ibsen-projekt. Ja. Och då minns jag när vi ställde in så sa du så här till mig. Det blir bra om vi väntar ett tag för då kommer en mycket större båt. Ja, jo. Och det blev Renegater. Ja. Måste ju börja med titeln. Ja. Jo, men det, jag kan ju leverera ett jättelångt svar, men något måste en bok heta och jag är lite svag för konkreta titlar. Och jag har även provat mig på andra, men eftersom det nu blev en trilogi som inte alls var planerad från början och de första heter Gentlemen och Gangsters kan inte heta någonting på G, för det blir larvigt. Och jag tänkte så småningom, jag var inte helt inne på titeln förrän jag kommit in ett tag i arbetet och insåg vad det var som förenade de här människorna. Mm. Så var det någon sorts avhopp, avvikelse. Svek vet jag inte om jag vill kalla det, men det är ett värderande ord, men det kanske är relevant i sammanhanget också. Men det är vad det handlar om, människor som har hoppat av någonting. Och för mig som är liten aning äldre än du så fanns det ju bara en renegat och han hette Kautsky. Ja, ja. Och det var honom vi alltid pratade om på den tiden. Ja. Men i romanen är det Harry Morgan som först nämner ordet renegat. Han är den första som nämner ordet och han har ju själv fått namn efter en gammal pirat. Ja. Och det var ju, tror jag, där det började användas. Renegades som hoppade av från flottorna, alltså sjöofficerare som blev frifräsare och lämnade sin tjänst i kronan och började bli sjörövare helt enkelt. Och de bosatte sig inte sällan i nordafrikanska kusten. Där de då lierade sig med dem, då hette de väl mohammedaner skulle jag tro. Och gick ibland också över till den tron. Och alltså hade de svikit i alla bemärkelser som fanns. Och det var ju ett djupt nedvärderande ord att vara renegade. Och därför tyckte jag det var logiskt att han tar upp det där, för han har ju naturligtvis kollat upp det hela. Lite mer än författaren. För han har ju själv varit borta. Han har själv varit borta. Och dessutom fått det här namnet i en bok som jag skrivit. Och han är väl lagom förtjust i det. Men han har kommentarer. Men det är en underbar början på den här romanen när någon som heter Claes Östergren står på sitt tun. Som du skulle ha sagt, genialsaga. Han står där på sitt tun och tittar ner. Och ser den här personen komma som inte är så välsvidad som han brukar vara. Ja, men han är rätt välsvidad, men kanske inte lika på samma sätt som förut. Förut var han ju lite sådär engelskinspirerad med lite tweed och västar och slips. Men nu ser han mer ut som en österrikare när man kommer. Han har ju hållit till i Österrike mycket under alla dessa år. Och den där upprinnelsen är ju faktiskt rent konkret att jag våren 17... Eller det var våren 18 förresten. Våren 2018 som jag satt på gården där hemma och inte riktigt visste vad jag skulle göra. Och då har man ju sina rutiner. Man går bort till grinden och kikar hur det ser ut. Och då kom en man gående på vägen långt, långt, långt borta. Mm. Ungefär så där stor. Det är ingen ovanlighet. Men just då slog det mig. Tänk om det där skulle vara Henry Morgan som kommer och uppsöker sin gamla författare. Vad händer då? Mm. Och vad har han för ärende? Och vad kommer han ingripa i vårt liv med för något? Ja, men det där är ju en romanfigur som står dig väldigt nära. Ja, kan man säga. Ja. Du tycker om honom? Ja, absolut. Verkligen. Mm. Jag är lite svag för människor som inte är riktigt greppbara direkt. Precis. Ja. Och det finns ju många i den här romanen som inte är riktigt greppbara. Ja, absolut. Det gör det. Men det här intresset för de här människorna som... Ja, jag kommer ihåg en mening också i Hilde, din förra roman, när du säger så här att hon
hon är ju en figur som finns i en pjäs av Ibsen. Mm. Men sen blir hon... I tre pjäser av Ibsen. Ja, dessutom. Dessutom. Men hon blir indragen i Svärnan och Quisling. Eller hur? Ja. Och det är ju min fantasi, så att säga. Precis. Mm. Och sen säger du någonstans, hon kunde lika gärna valt Max Manus. Ja, precis. Och det är ju ofta små skillnader som gör att man hamnar på ena sidan och inte på den andra. Som kanske inte alltid är genomreflekterad, utan det är bara som livet blir. Och sen när man väl tagit steget så får man ju ta konsekvenserna och så får man leva enligt det, så att säga. Det gäller ju inte bara politiska beslut, utan det gäller rent allmänmänskliga beslut. Men om vi ska prata om Hilde, som ju är en oerhört intressant kvinna som Ibsen diktade om och som jag deltog i ett sånt här projekt, att det var tre författare som ombads skriva om varsin valfri Ibsen. En dansk, en norsk och en svensk. En dansk och en norsk och en svensk. Ingen Bellman, men det fick väl vara jag då. Men jag hade sedan hemskt många år tillbaka fascinerats av den här gestalten Hilde. För att hon är en mycket märkvärdig människa. Och man möter henne som ung och lite som lite äldre i Ibsens dramatik. Och hon är en kvinna med... som står allra högsta grad på egna ben, men lever ju naturligtvis i ett samhälle där kanske inte hon, de benen får bära vart som helst, utan det var ganska förutbestämt var de skulle hamna. Mm. Men det är inte hon riktigt tillfreds med, så hon sätter sig upp mot det där, men hamnar på avvägar. För att hon är rätt svag för män med styrka och pondus. Mm. Och det är ju inget ovanligt, varken då eller varken nu eller då. Mm. Så att hon hamnar i dåligt sällskap helt enkelt. Och hon kunde lika gärna hamnat i motståndsrörelsen. Absolut, absolut. Det var tillfälligheter som gjorde att hon hamnade där hon hamnade. Mm. Men Ibsen hade ju han hade någon sorts aning om vart det där nietzscheanska styrketänkandet kunde leda. Man ska inte lasta Nietzsche för allt sånt. Han var väldigt motsägelsefull han också. Mm. Han skulle kunna ha varit en bra romanfigur. Men Ibsen ville väl kanske liksom varna lite grann för vart det där kunde bära, den där oerhört starka, robusta samvittigheten, som det heter på norska, alltså samvetet. Och hon vill ju också peta på folks öden. Ja, dessutom. Men det är snott faktiskt från Hedda Gabler. Ja. Hon säger det om en annan kvinna i den pjäsen. Fraktfullt att du vill alltså hålla på och peta på en annan människas öde. Och jag tycker det är uttrycket, jag har gjort på översatt Ibsen väldigt mycket, jag vet. Så jag kan det rätt mycket av de där replikerna utan till. Och just den repliken är väldigt otäck. Mm. Den är så otroligt fraktfull. Så fraktfull som den nästan bara kan bli om man avundas den man föraktar. Därför att den här andra kvinnan vill ju delta, hon vill ju förändra, hon vill ju liksom bidra med någonting. Och det där har ju inte Hedda Gabler precis fått någon knorr på. Ja, om vi nu ska prata om sån. Gamla Ibsen. Nej, men alltså jag tycker att det är fantastiskt din översättargärning när det gäller Ibsen. Ibsen, det finns en sån kamp mellan Ibsen och Strindberg. Ja. Vem är liksom bäst? Mm. Och det beror ju på hur man ser på dramatik. Men hur kom du till Ibsen egentligen? Ja, alltså jag är ju uppvuxen i en tid, som du väl känner till, där Ibsen stod för liksom lite unken privat morals avhandlare. Medan Ibsen var den som ville riva allt för att få ljus och luft och vara den revolutionäre. Och det där godtog man, och jag såg Vildanden på Dramaten, Ingmar Bergmans uppsättning, där den handlar ju om en man som lever i en livslögn och en annan man som med sina absoluta krav på sanning och rättfärdighet ska ställa allt till rätta. Men det blir ju ett helvete förstås. Och summan av kardemumman blir att hade det varit bättre kanske om killen och familjen fått leva i sina illusioner och varit lyckliga.
i Ingmar Bergmans uppsättning så var det ju Ernst-Hugo Järegård som var den livslögnskillen och Max von Sydow som var sanningssägaren. Fantastisk sanning. Alltså det var ju en ruskigt bra uppsättning givetvis, men jag var ju 17,1 när jag såg den och tyckte det här var ju bara borgerligt trams. Ska man hylla livslögnen, bla bla bla. Och jag skrev en ilsken uppsats om det där. Och då var saken klar, trodde jag. Men ja, tiden går. Man får andra erfarenheter och kanske lite större förståelse. Sen blev vi erbjuden att översätta Ibsen av en teaterchef i Örebro. Och det var just Dockhemmet. Och det var någon gång 87 kanske. Mm. Och motvilligt åtog jag mig detta. Och då levde jag fortfarande lite i den där schablonbilden av Ibsen och Strindberg. Jag har sett många Ibsen sedan dess, men kanske inte riktigt fått kläm på det hela. Men då befann jag mig själv i en skilsmässosituation, så att jag kände mig mer som Nora än som någon annan i den pjäsen. Och sen var det bara att gå på. Då insåg jag att den här författaren är ju någon helt annan än vad jag är uppvuxen med, så att säga. Och det blev en stark kärlek, kanske man kan säga. Det får man nog säga. Och sen har jag varit honom trogen i alla dessa, vad är det, 12 samtidsdramer. Hur många olika teatrar som helst. Hur många som helst. Han är ju faktiskt fortfarande en av världens mest spelade. Mm. Han och Shakespeare. Mm. Och sen ser man ju hur... Framför allt, alltså, jag menar, man ser hans pjäser, de är ju fortfarande oerhört provokativa. Det, alltså, jag förstår egentligen inte hur Karn vågade, för att jag menar, han tar ju upp allt obehagligt som finns i det gamla borgerliga viktorianska samhället och blottar det. Mm. Och det är klart att det blir skandal. Han fick ju fly utomlands och levde utomlands i 25 år eller vad det var. Det förvånar mig inte alls. Mm. Så att det här, min respekt för honom är... Den nästan bara växer. Och hans kvinnogestalter är ju så otroligt spännande. Ja, absolut. Nej, men det har varit en ganska stor del av mitt skrivande liv att dels översätta men också umgås med de där gestalterna. Det måste jag säga. Det har varit en väsentlig del av mitt vuxna liv. Och sen finns det ju släktskap mellan dina egna gestalter i dina egna romaner. Ja, men alltså det man lär sig av Ibsen, men det man känner igen och blir uppmuntrad av och inspirerad, om vi ska ta ett sånt ord, är ju hans konstitutionella tvesyn. Det finns ju nästan ingen person som är entydigt dum eller entydigt smart. Mm. Ingen är ond helt igenom, ingen är god helt igenom. Mm. Och det är ju för en romanförfattare oerhört nyttig utgångspunkt. Mm. Om man inte vill skriva, så att säga, debattböcker, enögda debattböcker, och det är kanske inte min sak att göra. Mm. Men som romanförfattare blir man oerhört uppmuntrad av att, jo men visst, den här personen kanske ska ha en ond funktion i den här berättelsen, men glömmer du bort att framhålla någonting vackert och fint hos den människan, då är det inte bra. Mm. Det är ointressant. Och tillbaka då till Renegater, för att när Harry Morgan kommer då till Claes Östergren, så är ju Claes lite orolig för hur Claes fru ska ta detta. Och det visar sig att hon ju tycker förfärligt bra om honom. Ja, självklart. Och hon känner liksom på sig att det här, hon känner det goda i honom, kan man säga. Ja, det kanske man kan säga. Men även kanske det mer dubiösa kan väl vara ganska attraktivt också. Har jag förstått? Ja, men det syns ju mycket tydligare. Ja. Visst. Och han tar itu där med en massa saker och odlar och gräver och har sig, för att Claes har ju ont i ryggen. Ja, absolut. Och det får ju han också till slut. Ja, man får ju det. Ja. Men vi måste ju komma in på det här uppdraget som Claes får. Det som alla läste först. Inte jag. Det hedrar dig, Ingrid. Jag började från början. Underbart att höra. Nej, men...
kort sagt, vi ska inte dra hela intrigen, det går ju inte. Det är en tjock bok på 750 sidor. Men han kommer dit och han har ju, låtsas ju inte om något, men det smyger sig fram så småningom när de har återfunnit varandra så att säga och kommit i speaking terms, så visar det sig att han har ett uppdrag. Och det har han fått från deras gamla, ja, gamla antagonist eller beskyddare, det vet man inte riktigt. Men en man som kallas för, han var Gen, Erling, han har en liten informationsbyrå för sig själv. Och han har då gett Henry uppdrag att uppsöka berättaren i den här boken som heter Claes Östergren och säga till honom att hörru, du lägg ner det du håller på med nu för att du måste skriva den här rapporten om vad som har hänt i Svenska Akademien, för det måste bara redovisas. Det är ingen som har lämnat någon riktig fullödig historia om vad det är som har hänt. Och detta innebär att berättaren har ingen chans att säga att han kommer inte undan. Han vet att säger de det så är det bara att göra det, för annars blir du aldrig av med de här människorna. De kan ställa till ett helvete för dig om du sätter dig på tvären. Mm. Det som berättaren får ställa åt sidan är en historia som han har hållit på med länge och som handlar om Sveriges export av JAS-plan och framförallt i Sydafrika, som ju var en ganska så spektakulär händelse för 20 år sedan. Spektakel kan man säga. Det var ett riktigt spektakel och det var ganska pinsamt och det har fått efterspel som är än mer pinsamma. Men det är en historia som då skulle presenterats hösten 2018, valhösten. Och det hade varit högst olämpligt för rådande ordning om det där hade om de hade blivit påminda om detta igen. För det här är en historia som faktiskt i verkligheten skrivits enormt mycket av, men som allt sånt där glöms bort och så läggs till handlingarna och sen kör vi vidare ofta i samma hjulspår tyvärr. Men vi som, precis som en renegater, vet att det bara finns en av vad ger, nämligen Arne S. Lundberg. Jag vet. Det var väl där jag kom i kontakt med ordet först också i min ungdom. Maktens utsände. Han åkte upp till Norrland och försökte bringa ordning i gruvarbetarstrejken där. Visst, men Anvoyer finns det nog fler av än vad vi anar. Men hur som helst, den här mannen som är maktens hantlangare har ju då gett Henry uppdrag detta och vidarebefordrar detta uppdrag till berättaren. Jag ska inte säga mig för att jag skiljer på min litterära persona och mig själv. Det gör jag faktiskt. Mm. Hur som helst så är det bara att göra det där och han skriver detta. Och det finns med som en avdelning i boken. Får jag bara fråga om gräsarterna? Ja. Hur kom du på det? Jo, men när jag gav mig så att säga då ett fiktivt uppdrag att skriva om mina upplevelser av den här katastrofen i Svenska Akademien. Mm. Jag hade dittills inte uttalat ett ord offentligt och hade faktiskt inte tänkt göra det heller. Det här är sant, annars hade jag inte sagt så. Men jag hade inte tänkt göra det. Men så dök den här fiktiva ramen upp där det här var fullständigt adekvat att berätta. Samtidigt som jag tänkte, okej, men jag försöker väl göra det då. För att det är väl nyttigt för dig själv om inte annat att gå till botten med vad var bevekelsegrunderna för ditt handlande och ditt agerande. För att det ställer ju till en massa. Det var inte bara jag som ställde till, det var flera andra som ställde till. Så att det ska jag inte ta äran åt mig för. Men då blev det en helt annan sak. Och jag kunde göra det med stor lust, måste jag säga. Och saken är att det här kommer in en god bit in i berättelsen. Långt men boken är faktiskt skriven från första till sista sidan. Så är det. Så att jag har ju hoppat från olika sammanhang. Och det är väldigt kul när man har, okej, nu vet jag att nu ska skriva 90 sidor om det här. Och efter de 90 sidorna, då kommer en helt ny grej. För att ska man skriva en roman som är 750 sidor om en och samma person som sitter i ett och samma rum och glor på samma vägg i 750 sidor, det blir ganska enahanda, även för författaren. Än värre för läsaren. Men nu visste jag, och sen skrev jag Sydafrika-historien, sen kom jag tillbaka till ett sorts nutidshistoria 2018 och sen kom jag fram till den här rapporten. Så att
Jag hade ju skrivit på boken i 8 månader kanske när jag kom till det här. Och då var jag ganska laddad för att jag visste ju att jag skulle komma dit så småningom. Och så var jag ganska laddad och det var väldigt lustfyllt att beskriva det där. Och det tog väldigt tid för att jag skrev ganska långsamt. Mm. Jag gjorde halt och läste in mig på massa områden. Det är ju en, hela den där konflikten handlar ju om många väldigt allmänmänskliga företeelser. Som vänskap inte minst. Vad är vänskap för något? Mm. Det tror man ju sig veta. Mm. Men så börjar man läsa lite grann om vad kloka filosofer har och andra människor har skrivit om vänskap i olika sammanhang. Att det är väldigt tudelat det också för att komma tillbaka till Ibsen. Då. Det är oerhört tudelat. Det kan vara ett skit i vissa sammanhang. Mm. Och att bygga en tung institution och låta ett av de 4 benen vila i, just på vänskap är, tyckte jag då, mycket tvivelaktigt. Mm. Om det är så att säga institutioner man ska värna om, då kan man inte av vänskapsskäl äventyra institutionens väl. Det var min utgångspunkt. Men den tog jag intuitivt. Sen gick jag till botten med det hela långt senare för att se, var det rätt? Var det klokt beslut? Det var ju helt spontant. För det var en lång process, men ibland krävdes det snabba beslut. Mm. Så där gick den processen till och det vänskap var ett bara problem och sen en mängd andra företeelser som jag fick så att säga pausa för att ta reda på vad menar jag egentligen med det här. Men det finns också ett precis som inför allt annat i den här romanen så finns det många olika typer av ljus som faller på den här institutionen. Jag tänker på det här du beskriver det, eller Claes Östergren beskriver det. Som en krets där det finns också mycket tillåtelse. Absolut. Alltså en slags dårvänlighet. Absolut. Man får sitta och somna vid bordet. Och, och det påminner mig om gamla, på den tiden, litteraturseminarier var. Att folk kunde komma in och hade ätit för mycket lugnande medel och nickade till. Och det var ju en ganska vacker sida i det hela. Förlåtande och tolerant sida som jag tyckte var... När jag först konfronterades med den så tyckte jag det var storartat och tjusigt och stiligt och vällovligt. Och det fanns en enorm tolerans för knasiga åsikter och sånt funkar ju i fredstid väldigt bra. Mm. Men sen när krig bryter ut då krävs det kanske att man... förutsättningarna blir helt annorlunda. Mm. Men det där tyckte jag var bland det mest frapperande i den kretsen, denna enorma vidsyn och tolerans som faktiskt, om någon i något sammanhang en sen kväll gör en hand hamnar någonstans där den inte ska hamna, det är kanske okej om de som råkat ut för inte vill ställa till med något världskrig, så då får man väl kanske, det får väl kanske vara så då. Mm. Förstår du? Du hamnar på ett sluttande plan där man inte vet att okej, det här kanske ska vara så här då. Eller ska jag sätta ner foten här nu plötsligt och säga att nej, men det här kan ni inte hålla på med. Precis. Då blir det jag och ni plötsligt. Men sen när snön tas bort och det kommer upp i tö. Och då faller ju massa grejer på plats och bildar ett nytt mönster som kanske är ett oerhört destruktivt och dåligt mönster. Mm. En pusselbit kan ju hamna där så att säga. Och då blir bilden komplett plötsligt. Mm. Och det är ju lite grann det den där rapporten handlar om, en sån process. Mm. För det är ju med själv inte lätt att komma in i en sån tung institution och efter 2 år sätta ner foten och säga vad är det här nu då? Nej. Det måste gå ett tag och man måste veta vad man pratar om. Mm. Men dit kom vi så småningom. Mm. Men sen... För att hoppa till något helt annat, för nu kommer jag på att vi sitter ju faktiskt i Skissernas museum. Ja, det gör vi. Som är ett av mina favoritmuseer i världen. Vad säger du? Nej, jag tycker det är så underbart med just de här processen, att man ser alla de här projekten som inte blev av. Mm. Eller som man ser på skissstadiet. Mm. Men i Renegade finns ju egentligen en slags essä också om snö i konsten. Ja, absolut. Absolut. Är det något intresse som Claes har odlat? Sen många herrans år tillbaka.
Hur det uppstod minns jag faktiskt inte ens. Relationen till snö är ju djupt grundad hos alla oss här uppe i Norden. Och det är inte påkallat av att snön inte finns längre på samma sätt. Det finns på många ställen finns den i överflöd fortfarande, men som nedflyttad upplänning till Skåne så är det ungefär var femte vinter som blir någonting av. Och i år har jag faktiskt hunnit med en skidtur i Skåne Tranås. Där finns en skidklubb som lägger ut spår. Och det blev en vända där i 45 minuter. Och det var min vinterkick den här vintern. men jag är väldigt snöförtjust och har alltid varit sedan unga år. Och sen tänker man då, konstintresse har jag haft också grundlagt sedan unga år. Och varför jag hamnade in på att följa upp och titta på snö, hur den gestaltas av målare. Främst målare får jag väl säga. Bildkonstnärer. Det vet jag faktiskt inte. Det har bara blivit så, men det är ett intresse som går långt tillbaka i tiden och med åren har jag samlat på mig namn, anteckningar, notiser och just tänkt att försöka kanske skriva någonting mer längre sammanhängande. Jag minns första gången jag såg Bruegels Jägarnas hemkomst om vintern. Den hänger i original i Wien. Det var ju helt... Man blir ju så här tagen. Ja, men, jag kan säga att den effekten upplevde jag inte förrän jag stod där. Den salen är ju fantastisk. De har ju de här... Det är ju en stor sal med dessa enorma bilder. Det blir den största kollektionen tror jag, som finns. Att kunna få vitt på det viset. Ja, men alltså, jag har ju sett dem där sedan barnsben avbildade. Jag reproducerade. Och de är liksom antropologiskt kul att se. Titta där, de gamla skridskor. Där spelar de bandy. Och där är någon som tappar byxorna och bla bla bla. Det är väldigt kul bilder sådär, va. Men att han var en sån överdådig målare och att det så består. Själva hantverket att gå och uppleva efter 500 år. Det grep mig inte förrän jag stod där i Wien själv faktiskt. Och framförallt hur otroligt vilken blick han har för saker och ting. Inte bara för människors psykologi, men just natur och snö. Och det var ju den där långa vintern då, alltså den där lilla istiden som han höll på. Precis. Och sen har då det där intresset utvecklats och jag har sett väldigt mycket på, jag skannar fortfarande av alla auktionshus, för att snömåleri är ju intressant så tillvida att ungefär 95% är kitsch. För snö är fruktansvärt svårt att få bra eftersom det ju är så sällan vitt, men många tror att det är vitt och så målar de vitt och tror att det ska se ut som snö. Men det är någonting med himmel, hav och snö och älgar i solnedgång och sånt där. Det hänger ihop. Det är ganska dålig konst. Ja. men dålig konst, alltså det är det gjort med hjärta så kan jag bli gripen av det ändå. För att jag förstår vad det är de vill komma åt. Men sen har vi då vår egen Gustav Fiesta som ju har gjort några snömålningar. Han har gjort några som är, den som hänger på Nationalmuseum nu är kitsch. Det är som han skickar något guldströssel över den. Jättetråkig. Den har jag sett. Ja, den är inte rolig alls. Men han har ju gjort fullständigt fabulösa målningar. Och sen har jag själv en av målare som heter Carl Brandt som kanske inte kommer bli någon stor historisk klassiker, men han har gjort en stor snömålning som jag själv äger och den är för jävligt bra. Måste jag säga. Den är nästan bara blå. Men i romanen så är det här ytterligare ett uppdrag. Ja, precis. Och det är ju sånt som jag gillar. Du gillar att få uppdrag? Jag gillar att få uppdrag och ge mig själv uppdrag. Och sen jag får ofta den frågan, varför är det så ofta någon som får ett uppdrag?
Ja, men alltså, var det inte en kille i en tjock bok som många har läst som får uppdrag att föra judarna ut ur Egypten? Jag tror det. Jag får med, det är en ganska klassisk öppning på en story. Det är ingen dålig öppning. Nej. Och det är ett fett uppdrag som det heter. Och sen, men han kom aldrig över gränsen. Nej, nej, men han, uppdraget gavs. Och det är likadant som Philip Marlowe sitter en bakfull morgon på sitt kontor och in kommer en raffig blondin och säger, kan du hjälpa mig? Det är klart att han hjälper henne. Mm, det är klart. Så visar sig att hon är skurken av alla, ja, naturligtvis. Men det är en bra öppning och det är en bra utgångspunkt för en berättare. Mm. För att jag menar ju att det är bara att redovisa. Alla romaner är ett uppdrag som är självpåtaget av författaren, fast de struntar i att säga det. Mm. Men det goes without saying, som det heter. Men jag säger ofta ut det. Mm. Att jag fick i uppdrag att göra någonting. Mm. Eller den fick i uppdrag att göra någonting. Jag vet inte, det bara blir så. Och den här Torsten, han är ju också som ger uppdraget. Mm. Han gör med sin son en liten resa, apropå snö. Och kommer till ett ställe där det finns en kille som har en privat striptease-show. Ja, det är ja. Ett underbart avsnitt i romanen. Jag måste få lov att säga det. Jag var helt liksom tagen av det. Ja, men det är ganska fint avsnitt och det är väldigt trevliga människor som de stöter på där. De är jättefina. Kanske de mest entydigt goda människorna i hela berättelsen faktiskt. Det är en mamma och en dotter som har en stripp och det är ett ganska ovanligt nummer. Det är ganska unikt, säger de, med mor- och dotterstripp. Jag har aldrig sett det själv och jag vet inte om det någonsin förekommit, men i den här boken förekommer det. Men de här mannen, Torsten och hans son, blir omhändertagna för de råkar lite illa ut där. De får pyttipanna. Ja, de får pyttipanna och pyssel och hjälp. Men det är ett ganska vackert avsnitt. Det är en gammal nedlagd Konsumbutik. Mm. Det är inte helt oviktigt i sammanhanget. Mm. Där den här klubben, strippklubben, finns. Precis. Och det är ju en slags motbild till den andra klubben, eller hur? Det kan man väl kanske säga. Lite gulligare klubb. Lite sötare, lite vänligare. Ja, det är det. Inte så makthungrig. Nej, nej. Nej, det är sant. Det är sant. Men hela det här avhoppar, eller absteiger som Harry Morgan säger, eftersom han ju har bott i Österrike. Är det, alltså, det här är naturligtvis också en roman som är en bild av Sverige. Alltså, hela den här trilogin skildrar ju en slags, ett slags skred. Mm. Långsamt, stilla, pågående förändring av begrepp. Eller av föreställningar om när solidaritet blir något annat. När solidaritet blir lagandad, tror jag. Ja, precis. Det är precis. Ju jätteintressant formulering. Ja. Kan du säga någonting om? Ja, alltså, jag kan säkert säga ett väldigt långt svar, men ambitionen med första boken var ju att då var jag väldigt ung. Jag var så drygt 20 bara när jag drog igång den. Och då det var trots allt min fjärde bok och då tänkte jag, nu ska jag faktiskt försöka göra någonting ordentligt och nu ska jag försöka summera allt som jag kan om livet och världen. Det gör man ju i den där åldern och då tycker man att man kan ganska mycket om världen och livet. Och det är ju en bra utgångspunkt för en författare också. Inga falska blygsamheter där inte. Men då drog jag igång det där och sen så märkte jag att det här är ju en bok som faktiskt handlar om svensk Sverige under efterkrigstiden. Eller från kriget fram till hela, det vill säga den tid som man är uppvuxen i och har någon relation till. Och den skulle försöka liksom inkludera i princip allt som jag visste om världen och livet. Och det gjorde den och jag hittade en form för den där berättelsen där jag kunde improvisera och stoppa in parodier och högst uppriktiga och allvarliga partier om vartannat. Så det blev ju en speciell form av den där boken. Fast den var ju menad som djupt sorglig för att det samhälle som då hade efter slutet på 70-talet, den där tiden innan allting släpptes lös, raseriet släpptes lös, det kommersiella raseriet och det finansiella,
Redan då kände man ju att det var kalla vindar som blåste, det där rara, lite husockupantgulliga, det var slut med det. Nu var det ingen lek längre. Mulva, det är ett sånt ord som... Precis, det dyker ju upp där, det följer ju med hela berättelsen. Men där landade jag då den gången och den blev ju mottagen som en väldigt festlig bok. Mm. Liksom, nästan lite skröna och sådär. Mm. Det var ju inte alls det jag hade gjort, lite trodde jag. Felix Krull. Precis, men det var inte alls så jag hade tänkt. Utan det var, jag tyckte det var en ganska sorglig bok. Mm. Berättad med ett frejdigt humör, men en sorglig bok. Och läsarna tyckte att det var så väldigt skojigt. Så jag blev ganska ledsen för detta. Så jag tänkte, det här kommer jag aldrig mer befatta mig med. Jag öppnade inte den där boken på många år, kan jag säga det. Jag var så less på det och tyckte att det, i framgången fanns ett misslyckande. Mm. Men det där lär man sig leva med så småningom. Och sen när jag skrev del två så mycket långt senare. 25 år senare. Mm. Och den är tillkommen, alla de här tre böckerna är tillkomna i stundens ingivelse. Mm. Det är inget, de har samlat ihop en massa stoff, ja, men själva incitamentet till att börja med berättelsen har kommit så snabbt. Mm. På 10 minuter. Mm. Och det är märkligt att man kan få en sån våldsam ingivelse. Och den måste man ju följa, annars är man ju dum, för det betyder ju något. Hur som helst, så när andra boken skrevs, då kom den första ut och då kom många fram när jag satt ut och pratade så där och signerade och grejer. Ja, jag läste om den gamla boken för att bättra upp minnet inför den här nya som är en fortsättning. Och jag minns den som så väldigt kul och underhållande och skojig på alla sätt. Men nu när jag läste den så här mycket senare och så mycket äldre, tyckte jag det var en förfärligt sorglig bok. Mm. Tiden. Hurra! Mm. Äntligen läste de den bok som jag tyckte att jag skrev då. Ja. Och det var ju en fantastisk, hisnande upplevelse. Men den försöker ju då summera vad som har hänt sedan dess. Mm. Och nu, 20 år senare, eller vad det är, 15 år senare, så är det samma process. Jag försöker så att säga, samla ihop vad det är som har hänt under de här åren. Och det är ju, det blir ju hisnande perspektiv, men självklart så har jag som grund för ganska många historier och ganska, kanske en grund för allt jag håller på och skriver är ju att det finns ett samband mellan ens eget tillstånd och världen du befinner dig i. Jag kan inte skriva en berättelse om två som träter utan att hamna i vad är det för miljö de befinner sig i, vad är det för kontext deras liv hamnat i. Finns det något samband mellan någonting yttre som har inträffat och deras inre kris? Mm. Det har väl varit en sorts grund för mitt berättande. Och eftersom jag själv åkt upp och ner i livet så när det har varit mest ner så tänker man, är jag på väg att bli knasig? Har det gått käpprätt åt helvete? Eller finns det någonting som jag kan relatera till som jag kan se, ja, det är klart det där inverkar i mitt liv och det där inverkar i mitt liv. Mm. Det är en orientering skulle jag vilja säga. Mm. En ledstjärna kanske jag inte kan kalla det, men det är ett sätt att orientera sig i olika situationer. Och då blir det naturligt att man som berättare, särskilt med de här liksom lite mer nästan episka historierna, berättar om samhälleliga rörelser, politiska, ideologiska och populärkulturella också för all del och olika rörelser. Men det är ju bara halva svaret. Då kan man ju skriva någon sorts dokumentära historier och det är ju inte heller min bag, utan då skriver jag ofta någonting som utspelas vid sidan av det som är den officiella historien så att säga. Så att smäller ett skott på Sveavägen, då är hjälten inte på Sveavägen utan då befinner han sig på Stureplan och hör bara polisbilarna susa. Precis. Så har det blivit. Det är inte heller en uttänkt strategi eller estetik utan det är bara har blivit så. Det roar mig mer. Det ger lite mer frihet och spelrum för en författare om du inte är precis på någonting fullt identifierbart. Mm. Och här finns det ju också situationer i den här boken där Claes Östergren av en slump
hamnar i situationer eller möter människor som i sin tur ja. Inte riktigt vet vad det är, varför de har hamnat i den situationen de har hamnat i. Nej. Nej, men alltså det är också helt analogt med grundsynen i de här tre, om vi ska prata om de där tre böckerna, så är det ju så att de bygger på en process där författaren, berättaren, om du vill kalla honom Claes Östergren eller ej, det spelar mig ingen roll. Men om vi gör det, så där berättaren nystar upp, eller en historia nystas upp. För honom, och han förmedlar den till läsaren. Så att läsaren följer en kunskapsprocess. I alla de här tre böckerna, det är det grundläggande mönstret i dem. Att den fiktionen, för att det är klart att jag själv har vetat vart det ska bära. Det har inte varit ett äventyr för mig, utan det har varit så att jag har haft en klar tanke från början. Var saker och ting ska landa. Du jobbar på det viset. Ja, men jag tycker om själva den öppningen för en läsare att ja, nu är det så här att nu visste inte jag någonting om det här när det här hände, när han kommer gående. Jag har ingen aning om vad han har för uppgift. Och då får läsaren så att säga följa för berättaren och författaren från insikt till insikt till insikt. Där tycker jag romanen har en fantastisk möjlighet att bjuda in en lyssnare eller läsare, vilket vi nu vill, på en trip som man liksom gör gemensamt. Romanen är ju en kunskapssökande konstform. Alltså jag har ju upptäckt saker och ting. Klart att jag vet vart det ska bära hen, men inte fasen visste jag allting som skulle hända i Renegater. Nej. Det är helt omöjligt. Och jag vet fortfarande inte allt, för läsaren hittar grejer som inte jag vet om. Och ju mer sånt som sker i en bok, desto bättre är den, tror jag. Om läsaren så att säga blir medskapande i berättelsen och gör slutsatser som kanske författaren inte fattat själv. Det får man ju vara beredd på också. Det finns ju den, apropå det du säger, det här med att man är med på resan och samtidigt hamnar man hela tiden lite vid sidan av de centrala skeendena. Ja, och här är det ju, alltså först tänker jag Renegater, ja det är ju Harry och det är berättaren. Henry menar jag. Jag säger fel för att det är bygget. Det gör inget. Det finns ju en Harry Morgan. Henry. Jag vet. Och det är ju ingen slump. Att också berättaren blir ju en avhoppare sen från akademin. Ja, men just det. Egentligen så handlar det ju om vad man kan säga socialdemokratin har abdikerat ifrån. Och en viktig del i den här boken är ju hela den här bilden av när politik blir marknadsföring. Ja, visst. Det är ju, om man skulle läsa det här om 50 år, det har jag ingen aning om det skulle äga rum, om det skulle inträffa. Men om man skulle så göra, så skulle man nog vara det första man tänker på, så att säga. Vad är det för historiskt skede som det här i någon mån kan illustrera eller skildra? Visst är det den processen. Som jag tror att varför den är så intressant är väl för att det är inte någon som har suttit och tänkt ut det här. Nej. Det här skeendet. Utan det är väl delvis själv, kan socialdemokratin skylla sig själv, men delvis är det ju också ett sätt att den reagerar på omvärlden och den förändras och liksom alla partier. Så att det är ju inte liksom någon sorts inneboende ondska i någon struktur som det handlar om, utan det är liv. Och partier beskriver väl ett sorts liv de också. Det är väl så jag försöker se det hela. Och även de som jobbar inom den här förhatliga reklambranschen. Du skildrar ju bland annat en figur där som är ju också en sån här otroligt sammansatt person som är både djupt religiös och samtidigt ska göra pengar. Och det är ett stort fiasko allting naturligtvis. Och det är ju ett känt fiasko. Ja. Den berömda konserten med tre. Ja visst.
Nej, men det där partiet bygger ju på en fruktansvärd massa research och intervjuer och med folk som inte vill bli namngivna och inte tänker heller namnge, men som bidragit med någon liten fånig detalj. Det är ganska känt skeende, så att det sensationella i den här texten är ganska lite. Men när det ställs samman på ett sätt som blir effektivt, så framstår det ju kanske på ett sätt som är nytt, möjligtvis, jag vet inte. Mm. Men där är det ju varför den där historien egentligen i grunden fascinerar mig så mycket. Nu pratar vi om JAS när de ska lanseras i Sydafrika och det blir ett stort fiasko. Beroende på en rad omständigheter, men inte minst på att några människor var totalt inkompetenta att sköta det hela, är ju... Det här är ju sånt som man kunde räknat ut från början. Mm. Och ändå bara pågår det och pågår det och pågår det. Det finns en jämförelse med Hallands tunnel genom Hallandsåsen, som ju en mindre prestigefylld organisation har sagt, nej, men det här skiter vi i, det här funkar inte, det här blir inget bra. Efter ett par veckor. Men nej, jo då, de ska igenom. Och nu är det ju en tunnel och det funkar kanske. Jag vet inte hur det är för bönderna där uppe. De har nog inte så kul. Men tunnel blev det. Men de där projekten, de är ju fascinerande. Mm. Och det var väl likadant på det här, på ett mikroplan så att säga. Mm. För att de blir absurda, de blir komiska. Ja, och sen är det, jag är fullständigt övertygad om att den där insikten gäller alla. Men det är några sådana konstiga, privata, personliga tillfälligheter som gör att det bara fortgår. Mm. Att någon älskar någon fast det inte borde vara så. Mm. Men de är så jättekompisar och han kan inte svika honom och hon kan inte svika henne. Och så blir det som det blir. Mm. Och så blir det några små stegens tyranni. De små stegens tyranni, visst. Och det är ju fascinerande att se. Det är det faktiskt. Ja. Och det har man ju varit med om några gånger i sitt liv. Men ja. Du, det här året som nu har gått sedan vi skulle ha suttit där och nu sitter här. Mm. Är det ett år som stimulerar en författare? När det gäller absurditeter? Och... Jag såg till vidare att jag kommer ge ut två böcker i höst, så då måste man säga att det har varit ett bra år. Men och den ena är väl kanske lite Decamerone, Boccaccio-artad, även om det kanske inte handlar om... Mm. Berättelse vi berättar under... Ja, under någon typ av... Nu är det en person som sitter på sitt yttersta och minns. Men mitt liv har väl inte förändrats så där i grunden. Men roligt har det inte varit, det kan jag inte säga. Det har varit förfärligt tråkigt. Men vad ska man göra? Och jag menar, jag har alltid suttit ensam hela dagarna. Men riktigt så här ensam har jag nog aldrig varit förut. Mm. Så att... Jag tror att det här, ja, du och jag kommer få leva med det här resten av våra liv. Det tror jag också. Det tror jag. Inte bara själva viruset, men konsekvenserna är oöverskådliga. Mm. Mm. Men jag tänker också på vad det kan ge stoff för beskrivning av någon slags uppvaknande i medvetande om vad är en myndighet, vad är en regering, vad, alltså alla de här konstiga diskussionerna och att man... Ja, det är ju, man har ju fått lära sig ett och annat, saker och ting som man tagit för givna som inte är givna och ordningar och strukturer i just vårt samhälle som man kanske inte var helt medveten om innan, det måste jag nog säga. Just det här med myndighet och regering och gränserna däremellan. Och lagen. Rågång. Ja, visst, precis. Det har varit oerhört intressant och jag bara kan tänka mig dessa utredningar som kommer äga rum efter det här. De ska bli intressant att få se vad de kommer fram till. Jag är inte pandemiexpert. En av de få icke-pandemiexperter vi har i det här landet. Eller hur? För det finns ju så många nu. Det finns väldigt många, men jag tillhör inte dem. Nej, du är mer expert på snö. Men är det så att det är många som har tolkat den här snön som inte bara något vi är fascinerade av för du tycker om, utan också för en bild för någonting som döljs? Ja, jo men visst.
Visst är det så, men symboler kan ju bli övertydliga och besvärliga. Mm. Så snön är ju högst tvetydig i det här sammanhanget. Den är djupt älskad och dyrkad och beundrad, men också naturligtvis har den här döljande. Mm. Men också snö kan liggande på marken och du plötsligt ser en sten som du inte tänkt på. Mm. Men snön framhäver själva konturen av den där stenen. Så att snö är oerhört dubbelt. Samtidigt så ville jag ha, eftersom det finns tre ganska tydliga, raka berättelser i den här boken. Mm. Som vävs samman och hänger ihop. Men det är tre... Man kan, om man skulle läsa en del av dem, så skulle man tycka att det var ganska klart och tydligt. Mm. Så vill jag ha ett moment som är oklart och otydligt och, kan vi säga, poetiskt då. Mm. Poetiskt mångtydigt i alla dess bemärkelser. Som kanske inte jag själv ens har full kontroll över. Alltså, ja, ungefär som att man öppnar dörren till något sorts totalt omedvetet eller undermedvetet och bara släpper fram det. Mm. För att det ska inte, ja, störa lite grann. Störa en ordning. Mm. Som jag var rädd för att kanske skulle bli för klar och redig. Men ja, det är väl kanske inte mitt problem med skrivandet, att det blir för tydligt. Nej. Nej, men du förstår vad jag menar, att det finns ett moment av oklarhet och mångtydighet som jag tyckte den här berättelsen behövde. Ja, det var en kritiker, la jag märke till, som var tvärsäker på att du hade lärt dig allt av John le Carré. Är det en affinitet som du känns vid? Ja, så tillvida att jag har översatt två böcker av honom och inte läst alla av honom. Det har jag absolut inte gjort. Men i vuxen ålder har jag börjat läsa honom. Jag läste inte honom sådär från början som många gjorde. Men det kom någon gång på, jag skulle säga det kom på 90-talet nästan. Jag har alltid, det var ju Spionen som kom in från Kylan, Mullvaden och de där klassikerna som jag började med. Sen har jag fortsatt och... Att översätta honom var min själ inte lätt. Han har skrivit en ganska komplicerad engelska. Men jag tycker att han har varit bitvis alldeles föredömlig så tillvida att han var så oerhört engagerad i sin omvärld. Ja. Inte bara i spännande spionhistorier, utan han tog del av världen, åkte runt och utsatte sig för massor av umbäranden och farligheter för att få stoff till sina berättelser, vilket han ju berättar ganska utförligt om i en bok som heter Duvornas tunnel. Hans mer eller mindre självbiografisk bok. Men det finns också något hos honom att hos Smiley då, om vi ska ta hans figur, att Smiley inser att de som jagar bovarna är inte så olika bovarna. Och att man liksom måste leva med det. Men det man kan lära sig hos Carré är precis detsamma som man kan lära sig av Ibsen, om man vill prata i de termerna. Nämligen, det är en livshållning och en syn på människor. Mm. Vad vi är och vad vi håller på med. Tekniskt sett så kan du inte lära någonting av John le Carré, för att han är helt hopplös egentligen. Jag tycker han är... Det är ju inte spion- och spänningslitteratur, utan det är väldigt krångliga böcker många gånger som kräver en enorm vakenhet av läsaren. Det är inga såna enkla bladvändare. Och Ibsen är ju outgrundligt komplicerad i en skenbar enkelhet. Så att estetiskt sett så kan man inte, jag tycker inte man tekniskt sett kan lära sig någonting av dem. Utan det är på ett moraliskt mänskligt plan som man kan ta intryck av de två författarna. Och det har jag säkert gjort, mer än vad jag vill att erkänna. Mm, men det ska man ju inte erkänna. Men jag är mer vill att erkänna det idag. Faktiskt för ett år sedan precis så åt jag en underbart trevlig lunch med John le Carré. Thomas Alfredsson som har ju regisserat en film av honom. Just när han var här och tog emot Palmepriset var vi på lunch. Thomas, jag och John le Carré och hans fru. Det var ju en särskilt trevlig människa, måste jag säga. Alltså,
socialproffs, fast han avskydde det. Naturligtvis, han avskydde det sociala sammanhang. Naturligtvis, han ville bara vara hemma och skriva, men när han var tvungen att göra det så var han ju en fruktansvärt trevlig människa. Det finns ju ett drag i boken som jag själv är också väldigt förtjust i, och det är hela den här som Henry Morgan kommer ju in i berättarens liv, i hans trädgård så att säga. Och i hans kök och i hans matlagning och hela den här vardagen, det är som 1800-talets romaner gjorde ju det här. De skildrade ju allt. Va? Det är liksom politiken och historien och individens plats i den, men också vardagen. Och här finns att du skildrar de här partierna i boken som inte nödvändigtvis är idylliska, men däremot så innehåller de väldigt mycket. Man känner att det här vill du faktiskt berätta. Hur man öppnar en hummer. Det är vardagliga små händelser när man delar en hummer. Ja, det börjar man väl varje morgon med. Nej, men jag är från västkusten där är ja, ni är bortskämda. Ni är bortskämda. Men visst är det ett lustfyllt berättande om. Ja, alltså det är ju så att den här berättelsen. Det här är inte så här uttänkt, utan jag ville faktiskt berätta om ett dagligt liv med en person som två personer och tre personer. Det är ju två herrar och sen så är en skeptisk son dyker upp. En skeptisk son och precis, och sen så och hustrun som ofrivilligt blir inblandad i det här och reagerar på ett sätt som berättaren aldrig kunde ha förutsatt och krånglar till det, men jag tyckte det behövdes också ett sorts långsamt vardagligt grundtempo i boken, för att de andra två avsnitten är ju ganska så hoppressade och det är mycket som händer och det är världspolitik och allting, men det här vardagliga livet har jag ju faktiskt aldrig egentligen gett mig kast med tidigare. Jag tänkte faktiskt Nej, jag tror det. Nog inte det. Men jag fann det oerhört enkelt, därför att det är ju bara att skriva hur det är allting. Ja, du behöver ju inte hitta på någonting. Blommor, du är duktig på blommor. Ja, men man behöver ju plötsligt inte sitta och hitta på någonting. Det var ju bara att skriva hur det såg ut och hur det var. Så att jag tänkte, herregud vad bekvämt de här självbiografiska författarna har. De bara skriver hur allting är på dagarna. De behöver inte hitta på ett dugg. Skämt åsido. Men det var, jag tyckte att det blev, jag är själv ganska nöjd med de avsnitten och det är kanske det jag sitter och bläddrar i. Om jag skulle läsa den där boken så skulle jag nog läsa dem helst faktiskt. Och det beror inte bara på att du kan mycket om blommor och att du gräver efter mullvadar, utan det handlar ju också om spänningen mellan Henry och berättaren. Och är de egentligen. Och sen så blir det ju, det blir inte en triangelhistoria, men de blir tre där och det blir ofta tre i mina berättelser av någon anledning som jag inte. Fast två kan vara samma. Ja. Så kan det vara också. Men jag menar, det två personer i ett rum är inte två människor, utan det är en väldig massa folk. Faktiskt. Två personer gör en tredjes närvaro. Mm. Det är ett fenomen som jag har sett prov på många, många gånger i livet. Mm. Det handlar också om det triangulära begäret, som det heter. Ja, jo, men visst. Det, Girard, att man begär genom någon annans. Ja, just. Den begär. Här, vad heter han som ja, René Girard skrev den där precis. Mimetiska rivaliteten. Ja, men den är intressant, som otroligt intressant. Mm. Som jag hade skrivit om innan jag visste att det fanns ens. Ja. Det var faktiskt Johan Asplund här i Lund som förklarade för mig att det där begreppet, jag kände inte till Girard förrän han satte mig på spåren. Du hörde till dem som läste Asplund, jag älskar Asplund. Ja, men alltså, han var ju ett genialisk författare. Aha, verkligen. Men någon slags blick för det där och kunde skriva om det så att folk förstod också. Oerhört svåra saker på ett dessutom otroligt vacker prosa. Mm. Mm. Och dessutom hade han humor. Mm. Och gillade deckare. Ja.
Ja, och han är värd en honör. Det pågår ju en diskussion nu om litteraturens slut och, mm. och det har ju alltid varit, alltså ända sedan romanen först skrevs så har den ju alltid dödförklarats. Den har ju alltid återuppstått som särimner ungefär. Ja. Men hur ser du på det? Alltså, jag vet att det var någon som just invände mot diskussionen om litteraturens slut genom att hänvisa till att det har kommit en sån bok som Renegater. Jaså, det har inte jag sett. Jo, det var Jan Eklund i Dagens Nyheter. Jaha, det missade jag. Det var ju... Det kanske var kul. Det var det väl då? Det var väl kul? Ja, det måste det ju ha varit. Ja. Alltså, det är ändå ett tecken på vad litteratur kan göra som inte... Mm. Som kanske inte andra. Mm. Eller vad romanen kan göra. Ja, men jag vet, när jag började i tidigt 70-tal. Jag har snart skrivit professionellt i 50 år. Det är ju fruktansvärt. Det är, det är fruktansvärt. Men jag har ännu inte riktigt... Men du började som barn då? Ja, jag började som barn. Men då var det många som ska skriva en bok, men det ska inte skriva, liksom, spela musik istället, skriva låtar eller göra film. Mm. Det är mycket roligare. Och det är böcker. Redan då sades det så. Jag menar, det här är ju länge sedan, det är faktiskt snart ett halvt sekel sedan, att böcker är det verkligen någonting för framtiden. Jag tyckte det var ett dumt resonemang, men jag hörde det från flera håll. Mm. Och jag menar, på den vägen har det varit, och det är väl ungefär var tionde år som den här larmet kommer om att allting är slut. Men jag tycker man ska ta det på allvar, men de här invändningarna så att säga, är det här meningsfullt? Varför håller jag på? Det behöver ju ingen annan uppmuntra mig till. Alltså, det är min morgonbön så att säga. Varför gör jag det? Jag älskar det. Jag springer till kontoret varje morgon. Mm. Alltså, jag typ... Vågade jag att jag hoppsa steg så skulle jag göra det, men nu kan man ju bryta nacken om man gör det. Nej, men jag går med stor glädje dit och sen tillbringar så lång tid jag kan där, alltså 7-8 timmar lätt. Och tycker att dagarna flyr. Det är klart att det blir gjort, men de går fort. Jag roar mig på mitt sätt. Men invändningarna infinner sig automatiskt redan efter 5 minuter. Är det någon mening med den här historien? Vad går den här ut på? Vem ska läsa det här? Jag kan inte låta bli att ställa de frågorna. Nej. Jag är ju min egen läsare naturligtvis. Och så länge jag tycker det är meningsfullt så kanske någon annan gör det också. Mm. Men så där vid lag så är det liksom en sorts dödshot som man sitter under något damoklessvärd från morgon till kväll. Så det behöver ju ingen annan uppmuntra till. Men sen kan man ju av mängd olika skäl, det kommer tillkommit nya hot. Den här kompakta moralismen som nu gäller, som jag förstått att den här boken som du av tänker Sven på... Av Sven Anders Johansson. Ja, och det är ju en intressant aspekt. Och den är väl kanske inte ny i världshistorien, men ny för den här vevan, får man väl ändå säga. Men har det inte alltid gått i vågor så här? Det har nog gått i vågor, och jag menar, moralism som ska hota litteraturen, den förekommer väl i andra sammanhang, politiskt och religiöst på andra håll, va? Som man kan förbjuder... Säga att socialrealismen var en slags moralism. Eller ja, men då... Jo, men visst. Men då börjar man ju tänka så där. Nu kommer vi in på det. När man tittar på hur många så kallat socialrealistiska böcker kom ut varje år på 70-talet. Man tror att det var det som gällde och allt annat var förbjudet. Det var bara en liten krusning. Mm. Mm. Sen var det samma gamla dragspel som förut. Ja, och själva verket väldigt stora berättelser. Som ja, kom. Men vi tror att det var den allena rådande formen för allting, men det stämmer inte riktigt. Och när man ser tillbaka på den här tiden, om 50 år, kanske man inte ens märker den här moralismen som gäller idag, som då ska så att säga förbjuda komplicerade, motsägelsefulla, mångtydiga litterära verk. Jag tror att det kommer ut massor av sådana, så att bilden är otroligt komplex och sammansatt. Det tror jag. Men hoten mot den läsande verksamheten som sådan ska man nog inte bortse ifrån eller förringa på något som helst vis. Berättandet, det är så urmänskligt, och till och med har det ju liksom beskrivits som en
vad ska jag säga, nästan evolutionär kraft hos människan. Mm. Att vi behöver berätta om annat och varandra och tradera kunskaper, mm, om inte annat, mjukvaror som vi behöver för att överleva. Det kommer ingen få bukt med, det kommer vi hålla på med. Sen om det blir feta böcker eller om det blir tunna böcker med svåra filosofiska dikter, det vet jag inte. Mm. Jag tror ju så här att om ungdomen ger fan i att läsa böcker så beror det på många saker, men då har vi inte skrivit böcker som de vill läsa. Som de vill läsa. Så att skyll inte på någon annan. Skriv bättre då. Ja. Ja, det, alltså jag är ju, måste ju tro på boken. Jag har ägnat hela mitt liv åt böcker. Ja, samma här. Så att, och jag tror verkligen på den. Och om man ser tillbaka över historien så har det alltid gått i vågor. Ja. Och romanen kanske mer än mycket annat har överlevt just för att det har varit så komplext. Romanen har ju inte någon fix form. Den är amorf, den förändras, den är som en amöba. Men samtidigt kan man tänka sig så här att om man ska råda in sig i ett krångligt resonemang så skulle jag säga att litteraturen kanske inte ska, jag avskyr sådana uttryck, att vad den ska och får och vad den har för uppgift, men litteraturen kan ha en möjlighet i att inte låtsas vara pang-pang och samtid till 100% hela tiden. Nej. Utan erbjuda någonting som är dess särart. Mm. Tyst, kontemplativ, läsande. Jag har svårt att se en värld där inte en del av mänskligheten behöver detta eller vill, söker sig till detta. Till den tysta verksamhet som det är att läsa. Det har aldrig tilltalat alla. Nej. Det kommer aldrig tilltala alla. Men det tilltalar fortfarande förbluffande många. Mm. Så pass många att man tänker att då är det väl någonting allmänmänskligt då, helt enkelt. Men den ska inte liksom låtsas vara något annat. Nej. Den ska inte leverera hela tiden. Nej, precis. Ett fint ord. Det kanske ska vara sista ord. Ja, det, nu har ju vi levererat. Eller hur? Tack så väldigt mycket. Tack själv, det var väldigt kul att det äntligen blev av. Härligt. Tack och hej. Tack själv.